Let's go! Hello! Då är det vi! Är ni så nöjda symbios båda här? Båda vänster? Inga problem! Yeah! Inga problem! Nej, stanna där nu! Ja, nu kommer det stena här, Peter! Måste ju kolla hur mycket man kan. Tänkte jag skulle slå av padden, men så han också blev av med padden. Fan i mörkret. Åh, fars! Woohoo! Det går, tar ut svängen lite då. Nej, det var ingen sandstrand. Nu kör vi, Peter. Nu kör vi. Woohoo! Passar du den där stenen, Peter? Den är stora till höger där. Åh, vad grönt. Det är svårt att se, här är en sten! Jag har också en sten, här är en sten! Ja, en sten! Är stenen rönt, Peter? Vi tar höger! Vi tar på höger sidan, Peter! Ja, det är bra, den ser bra ut! Ska vi dö upp bara? Eller ska vi dö upp? Ja, bromsa, bromsa! Kommer vi igenom här? Ja. Är du först? Nej! Snyggt! Se om jag kan... Jo då! Men jag måste knuffa igenom dem först! Vänta! De måste... Tryck ut dem, Peter! Tryck ut! Ja. Så ja. Hur svårt ska det vara? Okej, jag är med den här gången. Var inte jävla svårt. Lemon pie. Ja, det gjorde du. Skål då, Kenta! Ta i dem! Kom igen! Ja! Ja, här var det massa sten. Jag måste hitta något som knycka. Jag tror inte vi kan gå bort. Kom igen nu, Peter! Tryck, man! Tryck! Jag vill komma fram. Okej, nu håller vi tillbaka lite, Peter, om vi kan. Är det mitten som ser ut att gå, Peter? Vänster! Det här är en sten, vänta! Vänster! Nej, vänta, gå ut höger här då. Vänster, öger! Så ja, nu jävlar! Höger! Woohoo! Ah, det är det!
inte stå. Oj, jävlar. Ja, jag kommer!
Hahaha!